Sonic. Du hittar en familj till slut. Försök hänga på! Jag vet att det inte har varit lätt alla gånger. Men du har aldrig tummat på vem du är. Här inne. Precis. I lungorna. Eller hjärtat. Vi har en allvarlig säkerhetsincident. Vi behöver omedelbar hjälp från Sonic-teamet. Shadow-projektet liknar ingenting vi stött på tidigare. Din och Shadows historia liknar varandra mycket, Sonic. Men du hittade familj och vänner. Medan Shadow bara fanns smärta och förlust. Jaha, vi har en vild utomjording lös. Hur fångar vi den då? Ska vi börja leta vid eldbollen? Jag älskar det, det är klart vi börjar vid eldbollen. Han är mycket mer imponerande än den förra igelkott jag slogs mot. Alltså, jag står liksom bredvid dig. Vilken färglig ni är då? Vi är inte här för att slåss. Fast vet du, Sonic, jag tror jag har ändrat mig. Nej, snäll! Min tur. Han är alldeles för stark. Sonic! Jag kan inte fatta att jag säger det här, men vi behöver en IV-5. Det här är ingen bra idé. Som att det har stoppat mig förut. Doktorn? Vi har besök. Det här är bedrövligt, Robotnik. Till och med för dig. Vi behöver din hjälp. På ett enda villkor. Nu. Åker vi! Om jag inte får haska över världen, så kan jag lika gärna rädda den! Det behöver sys ut. Men jag har inget material till något sånt. Det har jag. När vi är färdiga kommer det inte finnas någonting kvar. Använder du något skåd? Vad har du gjort för något? Det som behövdes. Välkommen hem, min gosse. Det är inte möjligt. Inte det? Det kan inte vara. Jo då. Jag är ju... Är du? I egen hög rynkighet.